jag fastnar där i. Var har du fastnat? Inne där i. Ja, inne i rutschkanan. Bara Valle kan fastna där. Bara Valle kan fastna i en rutschkana som är liksom... Och i en rutschelkana också. Ja, typiskt. Ja, wow. Nu är vi inne i stan, Mickis. Ja. Du fick ju lite längt. Ja, lite faktiskt. Men det är inte ofta. Nej. Nej. Hur känner du när du är inne i stan då? Nu känns det som att jag vill åka tillbaka. Eller hur? Det är ganska lugnt där ute på landet. Ja, det är faktiskt det. Det är ganska skönt. Men ibland kan jag få lite här. Jag måste se folk. Alltså jag får panik. Och då åker jag in hit och så tänker jag så här, fan vad skönt det är utan folk. Och så vill jag åka tillbaka. Eller hur? Hörru, vi skulle ju berätta värderingen. Ja. Men vi har ju inte släppt det avsnittet än. Nu när vi filmar. Så vi vet ju inte vad folk har kommenterat. Nej. Så jag tänker att vi lägger till det i slutet. Ja, vi lägger till det i slutet. Det gör vi. Nu går vi in och leker. Nu går vi in. Man kanske inte ska man kanske inte ska filma så mycket på lekplatsen. Nej, filma andra barn. Exakt, du får blurra dem. Ja, exakt. Men känner du inte direkt parkdöden? Jo, lite faktiskt. Men samtidigt så tror jag barnen... Ja, bra. Barnen gillar ju det här. Alltså de älskar ju det. Ja. Jag känner att ibland får man ta offra sig. Så bra, mamma. Ja. Jag har ju börjat läsa en bok som heter Hur man talar med barn och man talar så barn lyssnar. Liknande, något sånt. Ja, och lyssnar så barn talar. Ja, något sånt där. Ja. Men det är, Bra. den är sjukt bra. Men jag har sånt problem. Nu vet jag vad jag inte ska göra och säga. Men jag vet inte vad jag ska säga. Istället. Nej, precis. Men man behöver inte säga så mycket. Det handlar ju främst om... Alltså typ om man ska inte trycka ner deras känslor. Eller, och det är man ju ganska enkel på. Alltså man gör ju det hela tiden. Så här, ta på dig en tröja och bara, men jag fryser inte. Man bara, jo det gör du. Nu är Valle ledsen. Ja. Ja, vi kommer. Jag tar honom. Ja. Gjorde du det? Varför då? Jag gjorde så här. Ja. Varför det? Jag knockar mig i huvudet så det blir blod. Jaha, du knockade i huvudet så det blev blod på fingret. Vilken Ja, otur. Du hållde så här. Då knäckte du kanske fingret. Slog det kanske mer. Så kanske bara du råkade kanske fick en nagel. Det är skönt att det går över snabbt. Ja. Alltså allting som händer. Det är så här, jag slog mig så bara okej. Vet du vad jag skulle vilja göra? Nej. Jag skulle vilja åka till ett showroom för typ badrum. För det är den där vi inte riktigt har satt den. Absolut. Kan vi inte få lite tips på det? Var vi ska gå någonstans? Ja, det var bra. Ja. För vi har ingen koll på det. Nej. Jag vet ju ett kakel jag vill ha. Ja. Men jag vet inte hur. Alltså det skulle vara nice att liksom få en känsla bara. Verkligen. Och det är inte Brookmeat nu, den här... Norrbange. Nej, alltså jag har liksom tröttnat på den. Ja, men vad gör jag? Jag har sett den så mycket nu. Så Vet, jag bara så här... vet du vad? Jag såg en krönika. Nej, jag såg ett blogginlägg eller liknande. Jaha. Det var någon annan som hade tröttnat på den också. Ja, men liksom det är så här, nu har man sett den, du vet så här, vad har du för kakel? Ja, men du vet den här Norrvangen. Ja. Man bara, okej, nu har alla den. Nu är jag liksom, nu det är jag inget fel med klar. att alla har den. Nej, den är fin. Den är fin. Men jag är ju trött på den. Jag har sett den lite för mycket. Det är så här, jag vill ha allt av den Norrvangen. Gud, nu kommer alla som tittar på det här som har Norrvangen bara, damn it! Ja, men det är så det är. Lite så här trender som kommer och går. Och man ska helst, alltså man ska ju inte hoppa på alla trender vi har lärt oss nu. Ja. Alltså så här, de trenderna som är verkligen just nu. Ja! Ja, gå dit. Ja, men jag följer med. Nej, men skynda dig och prova så kommer jag. Men jag har provat. Kom du. Alltid lite mäckigt att filma Ja. inne på lekparken.
De gillar den här grejen här ute. Så det är perfekt. Var var du? Du sågade Norrvagn. Ja. Kul. Känner du så taskig nu? Men det är bara att jag har tröttnat på den. Ja. Alltså det är så här, och att som sagt vi har lärt oss lite att man kanske inte ska följa alla trender. Så himla slaviskt, typ så här, okej, nu är det här kaklet man ska ha, då kör vi det. Ja, nu är det här köket man ska ha, då kör vi också det. Och det är det jag var rädd med väggpanelerna, de här akustikpanelerna. Ja, men de är ganska lätt att ta bort, tänker jag. Ja. Om vi tröttnar på dem eller... Ja. För det blir så tråkigt att välja kanske ett kakel som är inne just nu. Som blir liksom alla blir trötta på det sen. Ja. Jag har rätt. Men Brickmate har väldigt mycket annat. Säkert, men just alltså, Norrvagn. Sinnesmycket. Ja. Vi skulle väl hitta någonting och bara kunna mumsa i oss allt liksom. Ja. Alltså då ett coolt ställe att åka och kolla på. Ja, verkligen. Men Ett showroom. Ja, som inte bara har liksom Norrvagn. För de där vi har kollat nu. Alla ställen har bara Norrvagn. Nej, men många har ju haft det, så här, de showroom-ställena. Ja. Då har det varit så här beige, grått, alltså vi vill ha lite annorlunda. Och vi har ju sett ett badrum där jag vill ha det kaklet, för där vi inte får filma, huset vi inte får filma. Nej. Men du har ju lagt ut det på Instagram. Det har jag. Ja. Jag vill lämna en öl. Var det öl? Återigen till den här boken då. Mm. Vi vill ju bli bättre föräldrar. Ja. Men det är skittråkigt för mig. Jag känner ju bara att jag inte kan prata alls med barnen. Nej. Du blir helt tyst bara. Du vet liksom inte hur du ska hantera någonting. Nej, jag vet ju bara vad jag än säger så blir det fel. Ja, nej, men det jag har känt som har underlättat, jag testade ju faktiskt det här en hel dag och det blev mycket mindre bråk. Och det är väl mer att så här, bekräfta verkligen deras känslor. Ja. Att så här, gör man illa sig så ska man inte säga så här, men det var inte så farligt liksom. Ja. Alltså då trycker man ju ner deras känslor. Eller vad säger man? Man ignorerar känslorna. Ja. Förminskar dem. Bättre då att man säger så här, okej, det där gjorde det ont. Eller så här, det där gjorde ont på dig. Ja. Och sen kan man krama sig så här, oj då. Alltså mer använda så här, oj då, åh nej. Eller liksom sådana saker. Istället för att liksom så här, försöka lösa allting direkt. Det har jag lärt mig. Och typ, jag är hungrig. Jag säger, okej, du är hungrig. Inte typ, nej det kan du inte vara för du åt lunch precis. Pappa, nu får det klicka. Ja, tack så mycket. Har du druckit upp hela? Aj. Valle, din lilla buskorv. De börjar skolan imorgon. Ja, Skola och helt sjukt. dagis. Det är helt sjukt. Det är därför jag tänker att vi ska fokusera på dem hela dagen idag. De får göra liksom lite saker som de vill. Precis. Ja. Känns jättekonstigt. Hela sommaren har gått och jag har liksom inte hunnit med. Du har varit med dem varje dag. Ja, det har jag. Så vad har du inte hunnit med? Nej, jag känner bara att det har varit dålig stämning ibland och du vet, det är bråk hit och dit. Jag har dåligt tålamod, men det blir ju det. Ja. När man liksom är med dem hela tiden. Man behöver ju en break ibland. Vet du vad jag tycker är sjukt fett? Nej, 3D-golv i badrummet. det låter inte fett. Jo, men tänk dig att du går in i badrummet Ja, och så kanske det är ett hav eller någonting Nej. som du ser under. älskling. Du kanske ser Nej. hajar. Nej. Du Kanske om du hade en ungkarlslya typ. Så då hade det varit okej. Ja, då hade du kunnat Jag var ha lite det. ironisk här. Jaha, okej. Du tycker inte så? Nej, gud. Jag fick lite panik. Då är vi liksom helt på olika plan. Ja, visst. Vad sjukt. Ja, någon har det. Vill du åka hem? Var det ingen kul inne i stan? Vi åker hem till Nacka. Visst blir man glad. Ja. Man blir sjukt glad. Ja. Jag är hungrig. Är du hungrig redan? Kan du inte vara? Du har ju precis käkat. Nej, men det är klart. Är du hungrig så är du hungrig. Får vi ta och äta någon mat. Vill du göra det? Då gör vi det. Mamma Supermorsan. dear. Hörru, vi käkar, sen drar vi drar hem till Nacka. Det Vi här drar hem är till suger. Nacka. Stan suger. Nej, det är Och mysigt. kolla lite vad ni har skrivit för... Ja, precis. Och Vad så ni ska tror. vi prata lite om värderingen. Och Ja. varför vi... Ja, vad la vi in som de skulle värdera då? Ja, egentligen? exakt. Det gör vi. Det är Vi åker hem. spännande. Nu kör vi. Vi kör.
Här sitter du i det tysta, Mickis. Jag kollar lite vad alla tror. Eller hur? Och det har blivit kväll här och vi har lagt barnen. Ja. De har äntligen fått sova. Äntligen. Du bara tycker det är jobbigt med barn. Nej. Nej. Ja, okej. Hur har det gått med boken idag då? Om du säger pedagogiken i boken. Nej, men vet du, den gick skit nu på kvällen. Ja. För nu bara orkade jag inte mer. Alltså det har varit sånt ljud så här hela dagen. Så jag bara så här, nu räcker det. Alltså, hörde ju livet direkt så här, varför är du arg, mamma? Ja. Så här, för att jag är trött bara. Man kan vara det. Ja. Men det gör ingenting. Nej. Du, vilket jäkla drag vi hade på videon. Det var skitkul. Kul. Riktigt Det är många som har gissat också. Ja. Och det är ju verkligen så här alla möjliga. Någon har gissat 20 miljoner. Ja. Är det någon som gissar rätt? Ja. Vi har inte sagt än, va? Vad som Nej. är rätt. Det är Blev du chockad? Ja, då blev jag lite. Men sen har jag dålig koll. Alltså jag har så dålig koll. Har du inte kollat? Mickis, det här är din livs största investering. Har man inte koll på det då? Nej, jag har inte det. Du vet att jag har koll. Det vet inte jag. Jag litar fullt ut på dig. Men den som har rätt då, utan att säga vad det är då. Det är 2 stycken hittills. Ida-Li Eriksson och Emma Dahlgren. Boom! Och sen var det någon, ja men det var någon som var väldigt nära också. Ja. Alltså det var verkligen så här 200 000 ifrån. Ja. Han hette Wiku Jokinen. Fick han också en shoutout? Ja, för att han var så pass nära, Ja, vad kände bra. jag. Vad var han på då? Han var på 18,3. 18,3. Och vår värdering landade på 18,5. Det är helt fantastiskt. Och så sjukt. Ja. Men jag hade inte vågat gissa att det skulle bli så högt. Nej. Men jag är glad att det blev det. Men sen får man ju se, alltså så här, det behöver ju inte stämma. Det är ju en värdering. Vi ska inte sälja. Nej, jag vet. Men alltså det är så här, det är det jag menar. Det är ju en värdering. Alltså, Ja. det är ju inte säkert att det liksom säljs för det om man nu skulle sälja heller. Nej, men det är det vi räknar på. Okej. Så det är det vi Du ser, jag fattar inte ens får hur sånt där lån på funkar. och allting. Det är det vi utgår ifrån. Ja. Så det är nice, Ja, Mickis. många Bra verkade ha jobbat. trott 15 miljoner typ. Ja. Så det är ändå mer. Ja, så är det ju. Men priserna har ju gått sinnessjukt i Nacka. Och jag tänkte att vi skulle hinna gå igenom lite varför vi tror att värderingen har blivit så mycket högre. För vi gjorde ju först en värdering när vi gjorde 2 plan, alltså utan källaren, och så gjorde vi med källaren och då fick vi 14 miljoner. Med källaren? Med källaren. Ja. Och nu har det landat på 18,5. Men vi har också lagt dit en väldig massa grejer. Alltså sjukt mycket grejer. Alltså allting som vi har lagt dit är så mycket dyrare. Ja, jag vet att vi inte har kommit till val av Kök kök och och- allting. Men jag Nej. vill verkligen göra en rundtur med er kring köket. Men han som ska hjälpa oss med det, han bor inte i Stockholm. Så när han kommer till Stockholm så ska vi gå igenom det och då kommer ni kanske se. Men jag skrev in det i hela så här, underlaget för värderingen. Och så sen har vi ju ett väldigt exklusivt golv som vi tänker lägga. Chevron. Och Badrummen, vad skulle du göra? Där har vi inte bestämt något. badrummen. Nej, det måste vi faktiskt bestämma. Ja, men vad skrev du? Ja, men högsta Ja, standard. men såklart. Den här värderingen. Jo, men vadå? Det är ju högsta standard Ja, vi ska okej. lägga. Ja. Typ. Ja. Typ. Så här kul att vår budget var 11, nu är den 15. Och sen så får vi en värdering på... Ja, den Så är det är inte så 19. konstigt. Det är 19, mycket. Jag tänker mig att det typ är så. Ja, nej, Ja. men det är klart att det kommer springa iväg, men det är kul med en hög värdering. tycker Ja, jag. jättekul. Ja, Bra jobbat älskling. precis. Men sen har vi också lagt till som swimspot. Alltså du har en liten pool där ute. Liksom. Så det är klart att värderingen går upp väldigt mycket. Ja. Så är det ju. Och som NEF, liksom hela serien kommer jag ha. Ja. Och det är bra grejer. Och Det är bra det grejer. är ju viktigt. Det är ju det. Verkar det som. Vilket- Grymt. Fasiken var roligt att ni har fått gissa i alla fall. Ja, det är jättekul att se vad alla gissar. Ja. Du, nu ska vi gå och titta på en serie som vi håller på att kolla på. Tycker du att den är bra? Nej, Ja, kom igen. Du tycker att den är den är spännande. helt okej. Den Du är tycker- helt du okej. tycker att den nu är får du säga jättebra. vilken serie det är.
Bad Blood. Så Det är det, så jag och Janni var inte jättepeppade. Ja, men det är en brutal gangsterserie. Ja. Men du tycker att den är spännande. Den är okej. Ja. Hörni, ha det gott. Vi Kul. ses nästa vecka. Ja, det gör vi faktiskt. Sköt om er. Hej hej. Hej då.